Hur mycket energi förbrukas i den här staden under lunchen? Det vill säga mellan klockan 12 och 13.00. Och Då är det så här att energiåtgång. Energiåtgång, så energi. Det är detsamma som integralen. Från klockan då 12 till klockan 13 av den här effektfunktionen, alltså P av X DX. Sådär. Så det vi ska alltså då räkna det är alltså integralen för den här funktionen och sätta gränserna mellan 12 och 13. Så då får vi ta och göra det. då. Då tar vi integralen från 12 till 13 av den här funktionen. Alltså minus 0,314x3 plus 8,76x2 minus 29,4x plus 400dx skriver vi där. Så, lika med och så får vi hake. Och integralen på det här då, det blir minus, så ett bråksträck här, 0,314x och så ska vi öka den med 1 så det blir 4 delat med 4. Sen plus 8,76x och öka den till 3 genom 3 där, minus 29 4x i kvadrat genom 2 plus 400x. Så där från 12 till 13. Och det här då, då sätter jag in 13 istället för x här och sätter in 13 istället för x där och sätter in 13 istället för x där och sätter in 13 istället för x där. Och så räknar jag ut det värdet för den övre gränsen. och Det får jag till 68,89. Sedan drar jag bort det värde som jag får när jag sätter in 12. Så vi sätter in 12 här. Så 12 upphöjt till 4, 12 upphöjt till 3, 12 upphöjt till 2 och 12 där. Och så räknar jag ut vad blir resultatet Och Det blir 6101. Och Det här är lika med 788. Som är ungefär detsamma som 790 Megawatt. Den här effekten mäts i megawatt. och Det här är då tid och tiden är i timmar. Så det blir megawattimmar här som enhet. Så svaret är alltså 790 megawattimmar.